Ja, det blir så när man håller in. Man kan inte klicka längre. Mm. En sorts reset-knapp skulle jag tro. Men vad finns det här nere? Maskinrummet där. Nu har vi ju rakt över. Den är låst. Konstigt att den är där. Det finns en LBC-skrin på våra hissarna. Och inte det där. Jag filmar hissen. Är det? Jag har en hissintresse så jag brukar filma lite hiss lite överallt här. Så. Ah, ja. Har en polare som dividerar mig om på sitt jobb så passar på att kolla runt här lite så under tiden. Thank you.
Ja. Finlandsgatan 60. Oh. Nu står vi hydralpaket och bytt ut hydralmotor på den hissen. Det känns linhydraliskt också. Jag vill testa en sak snart. Det är så stort där. Nej, tack. Jo, tack. Nej, tack. Jag vill ha hand. Oh, fy. Det är väl pålitliga grejer. Vad är det ni inte har? Ja, jag kan vara för jävla konfiguration. Åh, men du, jag måste upp. Det här är linhydraulisk och inte holeless. Det här är en ovanlig hydraulisk konfiguration, måste jag säga. Men vänta, vänta, vänta. Du åker ner. Varför det? Då kan du öppna takten. Nej, men jag ska upp. Till två mål, tänkte jag. Det låter ju helt annorlunda mot alla andra, det jag gissar i målet. Ja, det är det. Går ju annorlunda också. Det är samma skrivning som det. Ser ut här. Där uppe har vi hjulet. Går upp en våning. Rörligt. Är det udda eller? Va? Är det udda? Det är udda. Jag bryter hjulet. Väldigt fascinerande. Jag har bara sett upp. Och den här är dubbel tvåcylinder. Och en till cylinder där. Väldigt speciell konstruktion. Jag har aldrig sett något liknande. Fascinerande. Vad är det till igen? Den här våningen var larmad. Var? Magnetkontakt. Oj då. Visst pipa.